vi i sommarfestivalen vi är fan om att jag var inte minst de unga förrän och jag vill säga att Nick Bonner vi som är fan om att höra att Nick och Jay kommer att följa att spela sommarfestivalen. Och Nick och Jay till alla flesta man känner den där bulten. Tar över aktuella och höjder sedan 2002 och till basker som tar rappare och tar rocka och tar ska nekvar provokerande och ösen innerliga sanche tar över mitten det största till att tala ner om framförsler av festivalen till verkliga unga män som har klarat finna stora fälter uppe att köra och jag hade ösen att tar vunnit sig status som goda sangskrivare till 17 år. Det är inte väldigt lätt att finna en debatt hända vägen. Jag vet att Nick och Jay har varit i förrjun för, men det var det ganska nyligen kommit fram till några år sedan. Vi där det rättliga stora, inte minst i Danmark och tar det hemlandet. Och vi har kämpat för att finna hända vägen. Och där är vi glada för att vi har lyckats och tar för att spela höstkvällt sommarfestivalen. Till ölla tillvidan till att skrägen jag här till har kanske varit särskilt till det tillkomna här man för ölla kända sanger som så att säga Adama och konsumerar vi till ha ett appashot alla familjerna och så en hemstad vi Robert Gibb den där kända sanger och så är det unga som alla spelar kaffe och alla malpol kan vilja få så ut och det har det svirring för och vi drar in allt jag har ungdomskoncept ösnä och Nick Jay är ett namn som ölla unga sportar efter så vi är glada för att ha finns här på plats. Och detta är alltså höstkvällen kan man så vänta till att höstkvällen i sommarfestivalen är ett särskilt ungdomskväll. Ja, det är intressant som säger till att har vi höstkväll och ofta det första jag mobiliserar till en festival är ganska ofta till unga och det är ganska sommarferie men det som är tillkom ganska skulle uppklara så första morgon. Så tror kan man se att det är kommer höstkvällen stand och tecknen ja ungdomar så det är vi då nog spänt på.